Hej hej! Elinor här och välkomna tillbaka ska ni vara. Idag så tänkte jag att vi skulle prata lite kring syfte och betydelsen av att ha ett syfte i livet. Så varsågoda! Varför tänker vi som vi gör? Varför beter vi oss som vi gör? Och varför tror vi det vi tror? Varför har vi de vanor vi har? Varför värderar vi det vi gör? Varför är jag den jag är? Vad är syftet bakom det vi gör? Och vad är egentligen mitt sanna syfte i livet? Den djupare meningen till det jag gör. Det här är frågorna som tar oss djupare in i oss själva och ger oss möjligheten att kunna förstå och se orsaken till verkan i våra yttre liv och inte tvärtom, som vi så många gånger tror. Orsak och verkan, problemet och lösningen, handling och konsekvens. Vad vi än väljer att kalla det, så är det ofta i fel ände vi väljer att tolka det. Det beror ofta på att vi inte är medvetna om att det är jag som är skaparen i mitt liv och innebörden av det enda jag kan förändra är mig själv. Och nu ska jag förklara hur jag tror att det kommer sig, vilket är baserat på mina egna erfarenheter. Egots uppgift är att föra mig bort från min egen sanning om mig själv. Därför gillar inte egot förändring. Därav den falska illusionen av vad egot säger att trygghet är. Ett bra exempel på detta är vanor. Att veta vad man har men inte vad man får. Att våga kliva utanför den komfortabla zonen är ett vanligt uttryck som säger mig vara ett redskap för att kunna ta mig ur egots motstånd till förändring eller utveckling. Egot gillar inte heller att befinna sig i nuet och gör allt för att dra mig till det förflutna som egot sedan framställer den bild jag får av framtiden på. Men det största hotet för egot är att det ska bli upptäckt för vad det är. För då kan det inte längre existera. Eftersom att en illusion är just ingenting mer än en osanning som när den blivit genomskådad inte längre kan existera som sanning. Därför gör det allt för att inte bli påkommet. Egot gillar heller inte att bli bortglömt, vilket händer när jag befinner mig i nuet. Då gör det allt för att skapa ett mentalt chatter om det ena än det andra som har till uppgift att ta mig därifrån. Ego tror sig även vara beskyddare från sanningen och övertygar mig om att utan egots beskydd mot sanningen så skulle något fruktansvärt hända. Därav kommer ångesten över att möta rädslor. Det är ett slags beting som får mig att vara slav under en felaktig programmering av mig själv. För att se detta behöver jag ifrågasätta min egen existens och dess värde. Varför är jag här? Vad vill jag bidra med till världen? Varför vill jag det? När vi ställer dessa frågor till oss själva med kärlek i hjärtat och inte negativt ifrågasättande så föds en genuin nyfikenhet över att få veta varför fram. Detta gör så att vi verkligen kan lära känna oss själva på djupet. För då skapar vi förutsättningarna till att se klart och tydligt vad som behöver göras för att kunna uppnå sann inre frid och en kärlek till oss själva som vi inte har upplevt tidigare. Och när man älskar sig själv så älskar man alla. För det vi känner och tänker inom oss speglar vi alltid utanför oss.
Därför är alltid orsaken inom oss och inte utanför oss. Det jag menar är att min upplevelse av att vara hatad eller älskad eller stark eller svag, bra eller dålig, överlägsen eller underlägsen kommer från min egen inre upplevelse av mig själv. Självbilden. Och när jag upplevt trauman eller en negativ upplevelse som satt ett avtryck inom mig, så är det lätt hänt att jag har en förväntning att det ska hända igen. Och då skapar jag ofta själv förutsättningarna för att det ska ske genom att tillåta gamla vanor och beteenden att regera i mitt liv. Många av oss kan säkert relatera till hur det var eller är att vara riktigt kär. Hur lätt livet är att leva då och hur lätt vi tar på problem som kanske annars skulle ha tyngt ner oss. Vi är då i ett tillstånd där vi känner oss oövervinnliga. Och detta tillstånd kommer inifrån oss, inte utifrån oss, som vi tror många gånger. För att vi tror att vi har blivit kära i en annan människa på grund av den människan. Men sanningen är att känslorna är någonting som jag själv odlar inom mig själv. Att älska sig själv är att hamna i ett tillstånd där vi är kära i livet. Denna grund är nyckeln till all framgång. Syftet är det som driver oss framåt genom livet. Så börja ställa frågor som varför, så att du kan se klart och tydligt om det som driver dig nu härstammar från rädslan, alltså egot, eller kärleken, sanningen. Lyssna sedan ihärdigt efter svaren, så kommer du att översköljas av insikter som kommer att hjälpa dig lyfta din själ till högre höjder, där utsikten är magnifik. Jag vill nu dela med mig av ännu en dikt som jag skrivit. Hoppas den kan ge er något. Så här går den. En ängel jag ser, han bara står där och ler. Ty i hans värld finns ingen smärta. Men det ger honom ändå rätten till ett hjärta. Ett hjärta av guld, utan ångest och skuld. Jag ser på honom och gråter. Ty den skam jag känner att han förlåter är övermäktig och stark. Den saknar mark. Jag faller långsamt mot avgrunden. Han fångar mig i sista sekunden. Han sluter sina vingar om mig och säger: jag bryr mig om dig. Ditt liv du skall smycka och det ger dig din lycka. Du är värd det, det är ni alla. Bara ni inte tillåter er själva att falla. Ty en dag ska ni förstå vad era liv gått ut på. Sådär, det var allt för den här gången. Jag hoppas ni fick med er mycket på vägen. Okej, men vi ses snart igen. Och glöm inte att prenumerera och kommentera. Ge gärna tummen upp. Och om ni vill ha min personliga hjälp så finns det en länk under videon till min Calendly. Då går ni in där och så bokar ni en tid med mig helt enkelt. Ha det så bra. Vi ses snart igen. Ha en underbar dag. Hej då!